Hej, Johanna här igen, din pedagog i etern. Här ska vi idag prata om när vi har kommit in i biblioteket och servicedisken. Beroende på hur biblioteket är utformat så befinner sig servicedisken på ganska olika ställen. Och där behöver ni fundera kanske på om servicedisken i sig själv är placerad på ett pedagogiskt ställe. Eller kräver det av besökaren att besökaren ska komma ganska långt in i biblioteket innan den stöter på en person. Ibland kan ju det här vara ett bra sätt att få personen att stanna där. För att den helt enkelt dyker på någonting innan man kommer till servicedisken. Men ofta kan det ändå vara ett ganska opedagogiskt drag. Någonting som vi vartefter får lära oss inom pedagogiken är klassrummets utformning och vad olika saker betyder som man placerar i klassrummet. Symbolik, färger, former, ljudsättning och så vidare. Om du har turen att jobba i ett väldigt stort bibliotek så kan ljudatmosfären i sig själv bli ganska lidande av att det kanske är ett stort utrymme, det kanske ekar och så vidare. Så fundera gärna på ljudets ergonomi och röstanvändning i din pedagogik. Inom pedagogiken får vi lärare gå på en kurs som tidigare hette röstens pedagogiska användning. Så att här kan man alltså fundera på att kan du utnyttja din röst på ett effektivt sätt? Behöver du höja rösten? Signalerar det åt personen som står mitt emot dig vid disken att du kanske helt enkelt inte tror att den hör dig? Måste du artikulera extra, vilket man många gånger behöver göra ändå? Finns det någonting i själva designen av det här utrymmet som hejdar att man till exempel kan läsa på läpparna? Finns det skivor i vägen som kanske blänker? Testa med din kollega. Om man kanske faktiskt inte ens ser ansiktet på den anställda så jättebra. Sitter du väldigt mycket längre ner än vad deltagaren som kommer emot dig, besökaren, ser dig? Fundera på om du kunde höja på disken. Kan man höja på stolen? Kan man höja på andra saker? Fundera också på skärmens placering. När skärmen befinner sig framför dig så blir det faktiskt en barriär mellan dig och deltagaren eller besökaren. Hur signalerar du till exempel där du sitter om du pratar i telefon? Här kan ett väldigt enkelt knep vara, och det här pratar man mycket om i tysk utbildning, det vill säga din placering i klassrummet. Och om du då tänker på servicedisken som ett klassrum, hur är du då placerad när du egentligen vill signalera till besökaren att du inte är riktigt tillgänglig? Ett enkelt knep kan vara att placera telefonen på ett bord till sidan av dig. För då ser deltagaren oavsett hörselbekymmer vart du är på väg. Du kan också lätt svänga på huvudet och signalera till besökaren att jag ser dig, jag hör dig, jag kommer alldeles strax. Men återvänder till telefonsamtalet här. Var också medveten om att ju mindre eller större headset du har på dig vid telefonsamtal, desto mer eller mindre tydligt kan det bli för besökaren att du faktiskt är i ett telefonsamtal eller är upptagen. Så undvik att ha ett väldigt litet headset som jag nu har här och titta rakt på besökaren medan du pratar. För har man en hörselskada eller andra utmaningar så kan man uppfatta det som att du pratar med dem. Och den här lilla villfarelsen som leder till irritation hos besökaren och ibland också mindervärdeskomplex. Det man behöver tänka på i biblioteket, precis som i klassrummet, så är att du befinner dig i en maktposition. Och maktpositionen är faktiskt att du sitter på kunskap som besökaren inte har. Och i det finländska samhället så är det här av ytterst stor vikt att
behandla med ödmjuk tålmodighet kanske, eller framförhållning också. Det vill säga, det krävs mycket för att en finländare ska komma och fråga efter hjälp. Så att när du sitter i positionen att det är uttryckligen du som ska hjälpa och besökaren som behöver hjälp, ju mer du förstärker den känslan, desto sämre kommer den här pedagogiska situationen att vara. Men om vi då försöker ta den här situationen till det pedagogiska. En besökare kommer fram till din disk och om vi då funderar på klassrummets utformning ännu. Vad allt ser besökaren? Här kan du göra ett test med dina kollegor och låtsas komma in som om du skulle komma in för första gången och fundera på ett hurdant intryck det ger. På en del bibliotek har man kanske för mycket text, för mycket broschyrer, för mycket lappar. Vetenskap visar att man läser inte lappar längre, och i ett klassrum när man sätter upp skyltar så måste man också tänka på hur ofta kommer besökaren dit. Men i ett klassrum så har man mätt att någonstans inom loppet av 1 till 2 veckor så försvinner lappen för den som kommer dit. Så nu ska du tänka att det finns många lappar och mycket text vid din disk som du har glömt att se. Som du inte längre ser för att du ser den hela tiden. Och då måste man fundera att när text överväldigar, för text överväldigar faktiskt. Har ni sett den senaste trenden på TikTok när man gör sån här interior design grejer, så svänger man böckerna med bladsidan utåt, det vill säga pärmen inåt, för att det ska se mer uniformt ut. För att den myckna texten så kräver kognitiv uppmärksamhet och faktiskt tar bort från effekten. Så du är nu säkerligen också omringad av böcker och frågan är, borde du vara det? Var kunde man tänka mer minimalistiskt? Och jag kan berätta att jag är minimalist sedan 2017. Jag kallar mig själv för recovering maximalist. Men i den här minimalismen så jag har till och med tagit bort etiketter på flaskor, tuber och burkar i mitt badrumsskåp, där jag inte har många saker till att börja med ens. Men att när man öppnar den skåpen så slår en massa text emot en. Testa själv. Gå hem och titta i ditt badrumsskåp och titta. Slår här en massa text emot mig. Och när man börjar inse att text betungar och text belastar, hur mycket text skulle du kunna ta bort vid din disk? Klistermärken av alla de valörer med olika saker som kanske inte längre finns, så kan man faktiskt spendera en liten stund på att ta bort helt enkelt. Lappar, skyltar, välj. Jag säger att du får 1 till 2 lappar på dig, men något mer ska du inte helst ha. Och helst ska du försöka ha så lite som hindrar kommunikationen och uppmärksamheten mellan dig och besökaren. Så om du har då öppna hyllor bakom dig med böcker i, hur skulle det vara att sätta dörrar på de hyllorna? Eller skaffa eller flytta andra hyllor dit som har stängda dörrar. Så att den biten inte tar upp uppmärksamhet. Det också då gäller den här utformningen. Vad allt har du framme på skrivbordet? Om det då bakom disken finns ett skrivbord. Det här signalerar någonting. Och det signalerar samma sak, och det vet vi. Det vet du också. Oavsett om du är en sån som hellre har mycket saker eller lite saker. Men det signalerar någonting när du har en tom bordsyta. Och min regel till dig är nu: om du använder någonting många gånger dagligen så får du ha det på bordet. Om du bara använder det 1 gång om dagen, då ska det vara i en låda eller i en hylla. Sluten sådan, eller åtminstone så att inte besökaren ser det.
Det kan betyda allt möjligt, men titta på ditt bord. Vad är allt det som syns där? Och för dig som älskar högar, här får ni en liten bild av hur det kan se ut, så undvik dem. De signalerar att du kanske inte kan hjälpa den här, för att om du, hur väl du än känner dina, inom ADHD så kallas det här för doom spirals, det vill säga att inom ADHD så leder man av object impermanence, det vill säga alltså att sånt som man inte ser existerar inte. Så fundera på dig själv om det kan ligga någonting i det, att du tänker att för att jag ska komma ihåg det här så måste det ligga framme. Ett bra sätt att jobba med det istället så är alltså att använda din kalender eller anteckningar eller annat för att hålla reda på helt enkelt vad det är du behöver göra med olika saker istället för att lämna dem framme. Och då gör du också dina kollegor en tjänst. Man har alltså mätt att oavsett om man är en semi-hoarder eller en riktig hoarder, eller bara lite stökig eller rent minimalistisk, så röra och oreda och mycket olika saker så inducerar stress i alla. Inducerar stress i alla. Det vill säga ökad hjärtklappning, ökad sekretering, vi kan inte det här ordet. Vi hamnar att bara stava det här. Det vill säga du utsöndrar hormoner av stress dessutom. Så nu är det dags att rensa i röran vid disken.